Så är det. Jag vill börja med att hälsa alla välkomna till Stora Segerstads 2010 års utställning. Vi får ta tenta borta i serveringstältet om ni har glömt det hemma. Och vi är svårt att plocka upp efteråt och fråga hundar. Vi lämnar Stora Segerstad i det skicket vi kom hit. Men det brukar inte vara några problem, ni brukar vara duktiga på det. Annars så kommer jag och Britt-Marie ta er örat under dagen. Vi har sponsorer. Huvudsponsorer idag är Hills. Vi har sponsorer med försäkringar som är Folksam. Och vi har Frukt och grönt, Åhus Frukt och grönt, som sponsrar oss idag. Det är lite sådär med sorgen i hjärtat, lite blandade känslor. Det är sista gången som jag är på Segersta i södra avdelningens regi. Efter våra avdelningens årsmöten 2011 kommer avdelningen att försvinna. Och innan vi kallar in Gunnel så har vi hittat en mobiltelefon som jag har på mig, så ni kan komma och hämta hos mig, den som känner att den har tappat den. Och med det presenterar vi Gunnel. Jag så många pratar med Katarina, för hon har fått varandra på kläder också. Ja. Jag ska kolla med henne så det kan protestera så inte bara jag. Titta i dem. Ja, det gör jag med. Här är det. Ingen. Ja. Stå där. Stanna där bara. Very different.
That's like green essence. Yes. We just said. But as you said, even. Seger blir etta. Fällor får en tvåa. Sova trea. Det är bra, Anna. Jag flyttar inte benet. Nej, han ställer så fint. Ja. Ja. Thank you.
Och sen är det så här, det är så mycket annat att tänka på. Jag ser att han bara gick ur. Jag tar det bakifrån. Pappa, du ska ta den.
krypa in i baksätet ikväll. Alltså jag har ju kompost runt hela. Jag har ju en egen liten hal. Är det bäst? Ja, det är nog avstekat med. Ja. Enzo, halvbroder till Lillbert. Båda delar. Thank you.
för frambenen istället. Rör han inte? Ja, alla går alltid bra med de blåa. Heja Per! Det är svart. Och de gula. Och de blåsa. Har lika med dem. Springa fin. Det är bra, Anna. Är det nu man kan säga att jag rampar runt i ringen? Thank you.
Visste inte du att du var det? Det var många tittare på era besökare. Tackar. Han var jättelodig och jättesnygg. Jag tror inte det var fan.
Yakita.